Jag fick en spik av en snickare idag. Ganska rostig och böjd, men jag sa tack ska du ha. Och snickaren sa yo, give me a fire. Men på något sätt så blev det give me a ten. Jag fick en spik av en snickare idag. Hey man, man vet aldrig, den kan vara sjukt bra att ha. Sa snickaren och försvann ner i ett hål. I gatan till rören under jord. Och spiken la jag i fickan, den var sjukt vass. Au! Om man har prasslat in sig i något, ett fiskenät eller så, fått tuggummi i sitt hår, vad gör man då? Jag vet, jag vet, jag vet. Låna min spik. Den om någon kan fixa så. Spiken är nu en riktigt god vän. Inget fel på skruvar, men de går inte upp mot den. Och om man tittar riktigt noga på den, ser man att snickaren ristat in give me five. Och spiken den var sjukt vass, gjorde hål i fickan. Nej! Nej! Vad är det? Spiken! Nej. Åh. Skit.